Jag kommer inte kunna prata med någon vd imorgon på jobbet överhuvudtaget. Det kommer vara en varg. Fast det här slimet täcker ju min väg upp. Vi får se vad som händer helt enkelt. Oh! There's no easy way out. Bang. I don't like this. Varg jävel. No! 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 Don't get small. Don't get small on me. Nej. Richard. Va? Vill du? Jag har både skrätt och bitchar och... Hallå! Okay. Hallå! Nej, alltså det är helt mörkt här och jag försöker se om någon är här. Jag ser en by. Felix. Ja, det var ju jag nyss. Gå ner i ett hål där. I byn ser det stort hål där. Jag är där nere. Och det är helt mörkt. Är det stora hålet en brunn? Så har jag varit där. Det var inte kul. En hål säger du? Vad fan, det finns inga hål här. Jo, om du går rakt fram här. Fan, du? Nej. Felix, gå tillbaka. Jag ser dig. Och så går du rakt fram där mot... Ja, det är ett hål där i marken i alla fall. Där, ja, och det. Där, jag ser det. Hur fan finns det här? Nej. Nu börjar jag hela sig själv. Nej, nu dör jag. Felix, nej. Felix. Terror. Nu är du. Där är du. Där, jag kommer. Kom igen. Jag dör! Då gör väl jag detsamma, för jag uppkommer fan inte. Wandering this desert for, I don't know, 2 minutes now and... But look! What is that? It's an Enderman. Oh! What the fuck? Jag har en squid. Vad hände med Endermanen? Det var sprängdes! Ja, du gick ju på honom. Jag gick inte på honom, den sprängdes. Framför det där huset där borta. Oh, ett hus. It's a house. I see house. Somebody has spawned here before. Ni som har spawnat överallt i hela världen. Ja. Om jag spawnar på plains med snö bakom mig. Och skog. Ja, massa plains. Och så, det är snöskog och sen är det tyvärr skog med höstlöv och skit. Och så är på plains. Vart är du? Mm. Jag försöker få ut fåret här. Ja, men han vill inte gå ut, ser du väl? Jag står han. Du får bra, titta här. Så, akta på det nu. Bam! Okej, okay. Och Ersson klagar. I'm gonna make some pets. Mm-hmm. Då ska du gå ovanför en djungelbit sen. Gå in i mer forest. Ja, det är från den foresten med... Åh! Åh, i helvete, Felix! Vad inte jag? Du, vad visste du? Vem annars skulle du vara? Jag löser det, Rickard. Varför tror du jag bytt saket runt dig? Jag skulle öppna för att... Varför har du öppnat alla fönster för? Det är ju livsfarligt. Jag ville kolla ut. I wanted to see the outside, Pablo Rickard. I'm so tired of being in here, all alone and not seeing the sunlight. Det är som han sa, fast på svenska. Ja, det provar ju bara att dreams can come true. Har du på dig då? Ja, jag tänkte ifall de tyckte att det var jobbigt att leva naken. Så jag tog på mig en. Har du på dig eller? Pants. Det är för skit.
Och han gick och han gick utan att vända sig om. Även... Sluta följa efter mig! Där. Jag tog tre av dem. Kan du ge mig en träbit? Träbit! Kan jag still hemma träbit? Finns en ravin ganska nära att den också sitter? Ja, kom då så får den. Den är ut genom fönstret. Ge mig... Snart tillbaka. Jag behöver ställningsmaterial. Men först behöver du ge mig trä. Jag har inget trä. Och du bygger hela huset i trä och du har inget trä, okej. Okay. Ser jag sa att jag tar trä. That was the joke, Rickard. Med trä. Ja, oh, trä. Jag har inget trä. Men du... Hur mycket trä ska du ha? Allt trä. Tre. Tre? Vad ska du bygga? Facklor. Och... Gött om jag behöver ta en squid nu. Trygg ass. Som sagt, förstör inte verktygen. För i den här modden faktiskt är det så att man kan spänta ner verktygen och få tillbaka metallen. Vilka jag vet. Få inte tillbaka... Vilka jag vet. Rätt, men... Jag vet, Rickard. Som i huvudet, Felix. Men han tror att jag... Han tror inte jag fattar. Nej, jag tror inte han pratar med dig. Jag skojar ju! Så jävla... Jag vill inte spela med dig! Det är mörkt här inne. Ja. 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 Kommer mest göra en spiral neråt. And that is all because of reasons. Because of you. I never played it properly, broom, broom, because of you. I'm broody, broom, broody, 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 because of you. I'm broody, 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 broody. Jag kan inte mer. Jag vet inte hur den går sen. Det är väl preeny sen. Vart har jag kommit? Ja, preeny, pruny. Nej, Felix. Vad i helvete? Du förstörde min odling. Vadå? Ja, det skulle odla saker här. Vadå? Här jag står. Och då tror du att jag har gjort det? Jag har inte svart och grejat. Ja, du visste. Du förstörde min... Jag hade ett saket stående så här. Jaha, det är staket... Ja. Jaha! Ja. Men det var ju apen. Jag kom hit med mitt saket. Det är borta. Nu är jag nere i lite jobbigare områden. Rickard, vi kan ta ett staket där. Det är så jättefult. Du måste ha staket runt grödorna, annars så får gå i sommaren sönder dem. Du, jag kan göra, du kan göra en groning här på taket. Jag måste ha vatten. Ja, och är det hardcore vatten? Hardcore bucket. Har du pratat om hardcore bucket? Ja, det har jag. Ja. Har du hört talas om att... Har du hört talas om att man kan be snällt? Nej. Här har du ditt jävla staket. Rickard, kan du gräva bort golvet här då? Ja, alltså Rickard, kan du göra någonting eller? Kan du göra någon nytta någon gång? Ja. Great chance, boy! Rickard, gräv snabbare! Det är dumt så att han gräver. Åh, så långt han. Jag hade kunnat göra det så jävla mycket snabbare. Det är nästan som att jag gräver här. Jag gräver mina nävar snabbare än här alltså. Ja, jag med. Fan vad segt han gräver. Öj, jag dying nu! Fan! Vad hörs sen? Jag fick han en ägg. Ja, då var han borta. Oh, pants! Victorious! Vem har snott mina byxor? Du.
Fint. Wow! Det är inget hål här nu. Nej. This is called. Det finns en till där borta. Tennis. This is called creeper tennis. Här är han. Ja. Nej! Oh! Ja! Ge mig byxorna nu. Fair and square. Du har redan byxor, du kan ta byxor på byxor. Det har du rätt i. Silly me. Going down to the river. Rickard, varför är golvet bortplockat? Vad fan? Vi ska behöva banne mig vara försiktiga nu. Mm, passa dig! Oj, oj! Come on, bro! Come on, bro! Jag ska ju, vill du utforska, vill du ner och vara farlig med mig? Vill du uppleva något farligt? Show me.